Så då undrar så här. Har ni inget hem? Vi bor på hotell och det är, de stänger baren strax så vi måste skydda oss. Nu har vi spelat en extra låt, två extra låtar, en långsam låt och nu så spelar vi rock and roll. Och sen kanske vi kan få åka till hotellet och ta en liten.